Så välkommen till den här videon. Med Mats Fransson ska jag prata med Pauli Marcén om ditt arbete just kring neurocoaching, där du också Big Medicine. Hur den ramsättningen för ditt arbete för någon som vill söka dina tjänster och kontemplera att använda ditt arbete, så finns det vissa begrepp kring inom neurocoaching och neuroreglering som man kan vara bra att ha med sig för att förstå om det här är passande och lämpligt. Mm. Att man är villig att göra det åtagande som arbetet faktiskt kräver, om man verkligen vill skörda dess frukter. Det innebär inte att man inte kan ta och smakprov, men om verkligen ska kunna nyttja ditt arbete så är det någonting som man behöver vara dedikerad till. Mm. Om du bara med några ord skulle liksom prata om intentionen i ditt arbete, och varje klient kommer ju med sin intention, så att säga. Man kan ibland behöva nysta upp vad det är man har i tanken och vad nervsystemet har gjort att man söker dig, så att säga. Ja. Så intentionen, det är ju då den överenskommelse som man gör. Man kommer så frågar jag, hur kan jag hjälpa dig, eller varför har du kommit hit, eller vad är det som du känner att skulle vara en potential att förändra utifrån att få hjälp med neurocoaching, vilket är då att hjälpa nervsystemet att komma ur kvardröjande tendenser, ekon som vi kallar det, från det förflutna. Om det är från transgenerationsdrama, att man är stress från sina föräldrar eller anknytning de första 5 åren, vilket inkluderar då tiden i livmodern och födseln, vilket vi inte har så mycket minnen av, men kroppen och nervsystemet har minnen av det här. Eller då chocktrauman, överväldigande händelse, det som man vanligtvis menar då när man säger trauma eller chocktrauma. Mm. Och här jobbar ju vi, eller jag, är inte psykiater, jobbar inte med psykiatriska tillstånd, behöver man hjälpa psykiatrin om det är mer djupgående allvarligt. Det är inte vad vi jobbar med här, utan vi jobbar med kvardröjande ekon, men mer utifrån då neurocoaching, det vill säga att det finns en möjlighet att börja omförhandla de här sakerna. Mm. Och inte heller medicinsk läkare, då som man har allvarliga sjukdomar, det jobbar vi inte heller med. Vi kan vara ett stöd i sådana här processer, men det övergripande ansvaret behöver de vara med någon som har kunskap och erfarenhet och förståelse av medicinska eller psykiatriska tillstånd. Mm. Men neurocoaching så som jag använder det, att hjälpa nervsystemet att komma ur kvardröjande tendenser som har kommit av överväldigande händelser i förflutna. Och en del av de här händelserna har vi ingen kognitiv minnesbild av, därför att de hände innan minnet var färdigetablerat vid en 3-års ålder. Så det som hände innan ligger i en annan typ av minne i kropp och nervsystem och relationsaspekter. Och då jobbar vi med olika metoder för att få hjälpa kroppen, nervsystemet, känsloaspekter eller relationsaspekter att kunna få fatt på vad är det som gör att den här stressen ligger kvar och triggas av olika livsomständigheter. Då finns det en ram för det typet av arbetet. Och den styrs ut mycket från då klientens intention. Vad är det man vill ha hjälp med? Och det kan vara väldigt olika. Någon kanske vill komma ur en smärtproblematik, någon annan en sömnsvårighet. Någon annan svårighet att vara i relation eller självbild. Att man är i hopplöshet och förtvivlan i något livsområde. Orsakat då, oftast av svårartade upplevelser i förflutna. Och då gör vi vårt bästa för att komma fram till en lösning på det här genom att etablera då hur stressen sitter i kroppen eller i samtal, börja adressera kvardröjande känslor, självbild och världsbild utifrån tidigare erfarenheter. Då kan man jobba på bänk, få stöd eller i samtal börja utforska de här kvarbrända tendenserna så att man kan börja reducera ner de här ekorna och få möjlighet att göra mer livsbejakande val utifrån här och nu och inte vara så styrd av de här ekorna från det förflutna. Så intentionen är viktig, så att vad man vill ha hjälp med. Mm. Och då är det en bit i att kunna öka sin kapacitet att
härbärgera det som händer i livet och det som händer i, även i den här processen. För att må bra och må bättre innebär inte alltid att man direkt går till att må bättre. Mm. Utan vi har ju olika termer, i gammalt pratar man om retracing, att den vägen som man har vandrat för att komma där man är, ibland behöver man återbesöka. När saker och ting ska läkas ut så kan de symptomen poppa upp. Du använder ett annat namnterminologi för det här. Ja. Det är komprimering, när systemet börjar expandera i sin kapacitet och kan omförhandla mer, ha resurser att omförhandla mer. Mm. Då kan det också komma upp på agendan biologiskt, emotionellt och kognitivt på alla systemnivåer, så att säga. Ja. Så det som är viktigt att förstå att det här är ett långvarigt arbete där man gradvis inom vad vi kallar toleransfönster, vi har ett som ett toleransfönster, hur mycket livsenergi och känslor, kroppssensation och relationsaspekter kan vi tolerera? Och trauma då leder till en komprimering av de här livsenergiernas kapacitet att röra sig i kroppen känslomässigt, i livsupplevelsen, i relation till andra eller verkligheten som den är. Och vad vi gör då ofta i början är att vi bygger upp resurser, resursbyggande åtgärder, vilket kanske är då stöd på bänk eller få hjälp att kunna vara mer här och nu relaterad. Om man jobbar mer med samtal eller i grupp, att kunna känna sig hållen i sammanhanget och få yttre trygghetssignaler som saknades där och då. Så att de här kvarröjande behoven eller kvarröjande behovsuttrycken, vilket kan vara reflexrörelser eller primära känslor i anknytningen eller ett chocktrauma, att de kan få börja röra sig. Och då blir det det vi kallar då dekompensation, att de här överlevnadsstrategierna är lite grann som skyddlappar, att vi ser inte de här kvarröjande ekorna för vad de är, utan vi ser saker som triggar det här och nu. Men i den här processen då, över tid, kommer de här kompensationsmönstren, överlevnadsstrategierna, att gå ner i volym, och då får vi också mer kontakt med de här kvardröjande tendenserna. Jag ser det lite som att man är i livets flod, man har av nödvändighet har varit tvungen att sätta upp barriärer, skygglapparna mot de här bankarna då, på sidan av livets flod, där det finns överaktivering på ena sidan och chock och kollaps på den andra. Och de här skyddsbarriärerna gör att vi kan ha ett funktionellt situationstecken liv, därför att vi inte blir återtriggade av de här kvardröjande ekorna som lever på sidan om. Men när barriärerna sakta men säkert reduceras ner, ja, då kan det komma upp känslor, kroppssensationer, självbild, världsbild från de här ekorna som gör att man kanske känner att nu har jag blivit sämre, plötsligt har jag ont i knät, det har jag aldrig haft förut, plötsligt kan jag inte sova, min sömn har ju varit jättebra, eller plötsligt känner jag en viss oro, ja det är för att det är det som finns kvar, det finns hopkomprimerad nervenergi eller nedtryckta känslor, nedtryckta behov som nu börjar kunna ta sig uttryck, därför att toleransfönstret har expanderat och kan ju omfatta de här sakerna. Och det är viktigt att förstå att det är en del av processen, och det är inte att man har blivit sämre, utan egentligen har man känt så här hela tiden, men under ett lock eller under ytan eller bortom de här skyddsmekanismerna och överlevnadsstrategierna. Och då är det också viktigt att kunna bära sin egen process. Det är det, då pratar vi om triangulering som är ett begrepp från psykologin, där någon kommer och är i behov av hjälp, och så finns det en hjälpare som hjälper en med det här, och sen så finns det någonting som har hänt, man har råkat ut för någonting, det är den tredje parten i den här trianguleringen. Då blir det väldigt lätt när de här sakerna kommer upp att plötsligt projicerar man då sin kvardröjande tendens, om det då till exempel är rädsla eller testilska eller skam, att den då projiceras på olika livsområden. Och det kan ju vara att det riktar sig mot en partner hemma eller mot någon på jobbet eller i terapirummet, mot den som är då terapeuten eller mot någon vän eller någonting. Man förstår att det finns en livsenergi bunden i det här och att man behöver kunna
bära och förstå var kommer de här överreaktiva känslorna eller tendenserna ifrån. Oftast drivs de då av ekon från det flutna och blir överprojicerade, dubbelexponerade på situationen här och nu. Och då behöver man också ha en kapacitet att kunna bära sig själv genom den här terapeutiska processen. Få hjälp att förstå vad kommer sakna, hur ska jag göra då? Det blir en dialog också i den här processen. Mm. Och det, om man tittar på processen så är ju att hela tiden att du arbetar innanför den toleransfönstret, att man pratar om titrering, att man tar lite i taget så att det så väl går hela tiden hålls innanför det här expanderande fönstret så att det inte blir för mycket. Precis. Det är ju ingen terapeut, varken du eller jag, som vill att någon ska få symptom eller varken det är fysiska eller emotionella eller psykosociala, utan att det kan ändå vara som en del utav, även när man gör det bästa och faktiskt är innanför toleransfönstret, och så blir det en del av läkningen. Symptom kan vara en del av läkningen. Det är faktiskt en indikation på att läkning sker, vissa symptom. Och det är den sorteringskapaciteten som du också har då, att kunna differentiera. Är det här som kommer upp nu i livsområdet så att säga så funktionellt kan vara, men att det är en aspekt utav att det faktiskt är en läkning. Precis. Att sätta det i sitt rätta sammanhang då. Ja, och det är ju utmaningen då att se. Mm. Och kunna ta till sig det som klient också. Ja, och det är ju så att hjärnan har en förmåga att kunna dissociera kroniska signaler, för det är inte väsentligt för överlevnad. Så om jag har ont någonstans, om hjärnan kan blockera bort det, okej, jag har ont i knät, men jag kommer ju kunna gå omkring, då kan hjärnan dämpa den här smärtsignalen. Därför att den inte är akut för min överlevnad. Men en akut smärta eller en akut känsla, den ska jag känna, för den pekar mot då att jag behöver göra någonting åt den här situationen. Och samma sak är det då känslomässigt, att en kronisk oro från det flutna, om jag, min hjärna kan, kommer den att dämpa den för att den är inte relaterad till här och nu. Men en akut oro, den ska jag ta hand om, därför att det pekar då på nuvarande livsomständighet som behöver omförhandlas. Mm. Så i den här dekompensationsprocessen då, när de här barriärerna går ner, så kommer jag känna de ekorna från det förflutna som om det vore akut här och nu. Och då behöver jag ha den här grundläggande förståelsen att förstå att ja, det här är nog att jag är inne i en läkningsprocess. Det är inte att jag blir sämre. Nu kan jag känna, nu är jag tillräckligt trygg och närvarande för att kunna känna de här ekorna från det förflutna. Och då finns det potential till läkning av det här inre tillståndet genom en omförhandling av de kvardröjande behov eller dynamiska gränser som jag inte lyckades sätta där och då i det sammanhanget. Och då behöver vi ha toleransfönster för det, och man behöver göra det här titrerat. Det betyder att man tar lite grann i taget så att det inte blir explosivt, så att nervsystemet missuppfattar att nu är det superakut fara här och nu ska jag stänga ner den här processen igen. Då får man då omförhandla. Då har jag kanske gjort lite för mycket, eller att levnadsomständigheterna i klientens liv inte stödjer den här processen. Så man behöver ha lite sitt liv på plats. Vad det gäller sådana enkla saker som boende, man behöver ha en relativt trygg ekonomi, man behöver ha ett socialt nätverk som man kan vända sig. Man behöver ha någon vän eller en partner hemma som förstår att de här sakerna kommer att sättas i rörelse och kan stödja och finnas där som en trygghet eller tröst eller stöd man behöver, så att man inte blir motarbetad. Att ja, men nu har du varit på den där terapin eller den där gruppen och så kommer du hem och är irriterad och orolig. Där har ju varit dålig eller ont i någon kroppsdel. Det är en del av den här processen, men det ska vara inom rimliga nivåer och inte bli för mycket. Men det sociala nätverket är nödvändigt, för det är svårt att komma hem och inte ha någon som har förståelse eller villighet att möta eller till och med klandra den för att man gör det här jobbet. Så det behöver vara på plats. Och samtidigt också naturligtvis hälsoaspekter, att man tar hand om det och andra viktiga livsområden, att fungera någorlunda på jobb. Sådana här saker. Så att inte
vardagsomständigheter gör att jag inte kan vara med den potentiella integration som skulle kunna hända. Så integration sker i trygghet. Så vi kommer att göra en process i behandlingsrummet eller på en grupp och sen kommer hem till otrygga livsomständigheter. Då finns det en mycket mindre förutsättning att kunna integrera arbetet. Så det är viktigt att förstå att man behöver ha viss grundtrygghet på plats för att göra. Annars är det bättre att adressera den här grund- och tryggheten och skapa en stabilare plattform. Jättefint. Så lite grann att rama in så att säga, ditt arbete och tydliggöra vissa element i det som möjligt just gör just detta integrering. Så man kan skörda de frukter som man önskar, den satta intentionen. Ja. Och jag tycker det härliga med ditt arbete är ju att, för de flesta tror att likadant kommer med det, att intentionen kan blomma så att säga. Den kan, den kan berikas i det, att resurser blir tillgängliga, ökar integrering så kan också vara så mer än möjligt att välja och få stöd med. Ja. Inte bara saker och ting som man vill bort ifrån, utan ännu mer vara mer än möjligt så att säga då, i livet. Ja. Och det händer när jag blir trygg. Och de livsenergier som har varit bundna då i kvadrant stress eller kvadrant dissociation, de livsenergierna när de börjar omförhandlas, de går ju tillbaka till att bli en här och nu kapacitet. Det ökade självregleringsförmåga, det ökade kontakt med dem i livsväg, det vill säga var vill jag vara någonstans, med vem eller vilka och vad vill jag göra. Den kontakten blir mer spontant naturligt tillgänglig istället för att fundera ut. Det kommer inifrån, självgenererande, mer i kontakt med livet här och nu. Och det här är en långvarig process, det vill jag också poängtera, att oftast när vi har varit drabbade av svårigheter och har symptom här och nu idag, så är det en naturlig orsak där och då till att jag mår som jag gör här och nu. Och ofta så finns det inte i min erfarenhet eller mina lärares erfarenhet någon snabb lösning på det. Och, utan det är mer som ett livsprojekt som tar ett visst antal, jag brukar räkna kvartal eller år. Hur många kvartal eller år kan man förvänta sig? Och jag ställer inte i diagnoser i och med att jag inte är psykiater eller läkare. Men ifrån erfarenheten så kan man kanske efter ett halvår, 6 månader, då kan man se vad är det för typ av landskap som vi har att göra med. Det kommer det naturligt att visa sig och då kan man få en känsla av att hur många kvartal eller år till kommer den här processen att ta. Och det är inte bara att gå till mig i mina sammanhang, utan det är också andra stöd som man får från andra utövare eller tolvstegsgrupper eller självhjälpsgrupper eller vad man nu har för resursbyggande saker på plats i sitt liv redan. Saker som gör att man är mer närvarande i kroppen, får reglering i nervsystemet. Olika typer av klasser som man går på, eller människor som man möter i grupp eller som individ som stödjer i den här processen. Jättefint. Tack för denna fina genomgång, Pavle. Tack. Och tack för dig som har tagit dig tiden att titta på detta och hoppas du fått mycket värdefull information.